Jag heter Lotta Lundgren, det här är Erik Haag. Och i det här jubileumsprogrammet ska vi ägna oss åt Karin av Klintberg. Alltså låna ut våra kroppar till en älskad och för oss väldigt viktig person som fyller 40. Vi ska ta reda på hur det känns att leva som Karin. Vad tänker hon? Hur ligger hon? Hur luktar och mår hon? Men framförallt, vad är det för mat som ligger utspridd lite överallt där hon arbetar? Den här veckan ska vi leva i adeln, alltså knapadeln. En samhällsklass som har kvar sina titlar men blivit av med alla pengar. Pinsamt! Ja, vi ska testa livet på jobbet, på fritiden och träffa en rad experter. Men först ska vi få nya kläder. Kul! Varför är inte det här en bra Karin av Klintberg-stil? Alltså det är färg, det är luddigt, stickigt och så är det lite för stora bröst här som vi måste platta till. Ja. Bort med lite läppstift. Vi måste tona ner dig lite grann. Ja. Du måste visa armarna. Mm-hmm. Du måste ha fina, vältränade armar, peka med hela, vänligt bestämt. Men hur blir det när man sen blir äldre? Är inte det känsligt att vara så bar över just armarna? Nej, du fortsätter träna. Ja. Jättemycket plankan. Armhävningar, jättemycket. Kanske vi skulle ha en annan BH egentligen. Eller något som plattar till lite grann. Ja, det går inte. Det är fruktansvärt fasta. Vad gör du, Erik? Hörru. Hörru. Jag räknar glas. Alla glasen är här. Ja, fast du måste byta om. Du kan inte ha de där kläderna, så Karin. Nej, okej. Okay. Jag kommer. Vad ska man tänka på? Alltså, du ska ju vara deffad, smal, smärt, vältränad. Men behåll kalsongerna på, för jag vet ju inte vad hon har. Jag vet inte vad hon har för underkläder, alltså. Nej, men alltså. Alltså, sätt på dem igen. Ja, alltså dina egna kalsonger. Ja. Faktiskt. Har du på dig dem? Nej, jo det har jag. Jag har det. Okej. Okay. Ja. Här. Det där är ett par byxor med väldigt hängröv. Varför vill man ha hängröv? Jag menar, alltså då kan du fokusera liksom nerifrån lite på smala vaderna och det är återigen de här armarna. Liksom, du behöver inte visa så mycket kroppsformer runt här. Så att hängröv. Är det något skumt med hennes arsle eller? För man har inte sett det så. Jo, men det har man visat i klänningen brukar man se. Ja, den är jättefast och fin. Fint arsle, alltså. Men ändå sådana här brallor. Det är så konstigt vad kläder gör ändå. Ja. För jag känner mig liksom som Karin. Ja. Nu när jag får på mig Karins kläder. Sauruman. Alltså Sauruman. Ja. Alltså så jag håller på att bygga en armé för att ta över hela Vasastan. I början av 1972 anfaller pappa Bengt av Klintberg, mamma Katarina av Klintberg, född Sandberg, och befruktar henne. 9 månader senare föds en liten flicka med väldigt mörk röst som döps till Fanny, Ingrid, Agnes, Ferdinand, Karin av Klintberg. Karin verkar ha haft en trevlig och normal barndom, men då var det nästan ingen här inne som kände henne. De flesta av oss träffade Karin först när hon började jobba och blev chef. Ja. Gud vad lik, du var jättelik på riktigt. Ja. Ovant att se dig i kostym. Ja. Men du fick ju väldigt pondus. Tack. Tack. Man fattar lite det här att man vill bestämma när man har de här kläderna på sig. Till exempel, ska ni stå där bort och filma? Syns vi hela, båda? Verkligen. Ja. Det här är veckans kock. Eller kock och kock. Det behövs ingen kock eftersom Karin inte äter så mycket lagad mat. Så vi har kallat in Jesper Karlsson. Han går på DI. En av Sveriges finaste utbildningar. Men här på Telmo Louise är han ansvarig för att springa ner på ICA och handla varje gång det kurrar i magen på Karin av Klintberg. Och det gör det nästan hela tiden. Oj! Hallå! Hey. Gud vad fint! Oj, vad fint! Ja. Är all det här maten Karin av Klintberg mat? Det här är veckans mat, veckans råvaror. Jaha, något ni speciellt som ni känner igen? Eller? Ja, alltihop faktiskt. Jättemycket. Ja. Oj, vågar man äta någonting? Frukten ser lite gammal ut.
Mm, precis. Riktigt jävla tråkig frukt. Mm. En till en halv vecka. Mm. Det var lite handväskvarm. Ja, precis. Med klistermärken. Ja. Hur kommer vi må av att leva en hel vecka på det här? Nej, men jag tror att ni kommer bli pigga, intensiva på ett lite jobbigt sätt. Och dryck? Köper det. Jag älskar dig. Utan dig hade det här blivit en mycket sämre produktion. K-A-K. Japp. Och vem skulle jag skicka det här till? Denise. Denise? Vad fan är Denise? Praktikant. Fan, vad mycket praktikant du har. Denise. Mm. Sådär. Nej, nu sticker jag och tränar. Livet är inte bara jobb, jobb, jobb. Det finns ju dans, dans, dans också. Dansen var väldigt viktig på den här tiden. Och svår. Men kul. Det tycker i alla fall Karin. Can't touch this. My music hit me. Vi trivs bra på kontoret. Nästan lite för bra. Snart ska vi gå hem och lata oss. För vi har precis fått 2 veckors lagstadgad semester. Oceaner av tid. Känns nästan lite läskigt. Ja, men först blir det lunch. Nu ska vi äta lunch. Mm. Men var är vi någonstans? Vi sitter i redigeringen på Thelma Louise. Stora redigeringen, eller? Mm. Det är ofta här Karin äter. Alltså att man äter där de jobbar? Ja. Mm-hmm. Varför väljer hon att äta i redigeringen? Hon tror att redigerarna tycker om det. Det är lite som att det blir som ett statsbesök för dem. Ja, vad tycker redigerarna om att Karin äter i redigeringen? Nej, men de hatar det. Åh, nu kommer varmrätten, eller? Ja, vad kul. Det här är gott på riktigt, ju. Det här är ju operakällarens korvstroganoff. Man köper den i kyldisken på Ica. Så man kan säga att det är Icas korvstroganoff? Ja, lite mer. Ganska gräddig smak. Gott. Inte snålt med korv. Nej, gott. Och sen kan det vara krossad tomat och lök också. Det. Ja, nu har jag fått dessert. Ja, Säng! Vi sitter och äter här! Men nu, de här skalen som blir, vad gör jag med dem? De lägger du bara där, bland hans tangentbord eller bland knapparna där. Ursäkta. Simon, har du sett den här? Ja, den hade du med igår också. Karin, kom. Går vi och handlar? Ja. Motvilligt lämnar vi redigeringen. Vi är på väg mot Guldhuset, för vi ska prova livet i den frigjorda kultureliten. Men vad är det där? Ja, men sätt i linserna, det är ju tidningsmogulen Elin av Klintberg. Själva Karins syster. Vart är vi nu? Vi är alltså hemma hos Karin i hennes svindyra säng från Jensen som kostade 33 000 kronor. Jätteskön. Ja, den är verkligen alltså skön. Värd varje krona, ska jag säga. Ja. Varför skulle du säga att slutet av 2012 är så speciellt för Karin och Klintberg? Det är då hon fyller 40 och verkligen går in i medelåldern, någonting hon har verkligen längtat efter, som jag förstått det. 44 var det väl? Hon fyller 40. Fyller hon 40? Ja. Ja, men då skiter jag och fakturerar det här. Då blir det här min present till Karin, om hon fyller 40. Ja. Hon hade ju vissa mål uppsatta till hon fyller 30. Mm. Hon skulle knarka. Jaha. För första gången. Hon skulle kyssa en tjej för första gången. Hon skulle ha ett one night stand för första gången. Mm. Jag tror inte hon lyckades med något av det där. Så jag tror att det fortfarande står på hennes lista över mål. Hur skulle du förklara det här med att Karin kan äta hur mycket som helst och ändå vara så smal?
hon säger ju själv att det... Får jag fråga, äter hon hur mycket som helst? Ja, alltså hon säger ju själv att, det, att hon skiter så ofta. och det ligger i familjen. Det här tycker jag är bra. Så här, det här tänker jag att det, sånt här ska en sån här film innehålla. Ja, jag tror att hon är väldigt snabb. Tjoff, alltså jag tror inte att ni märker. Ni tror nog att hon går in och kissar. Men jag lovar, hon bajsar också. Så har Karin något privatliv? Ja, tror jag. Hon har ganska många sidor som inte du känner till. Men till exempel, man ser ju rätt in i hennes lägenhet från till exempel Schyfferts lägenhet. Ja, det har ju varit lite av ett gissel. Jag vet att hon har mått otroligt dåligt av det här. Jag personligen har inga problem med det. Jag är ganska van, jag har sett på det ena och det andra. Men det är, jag tänker mycket på barnen. Att de måste se det, och barnens kompisar. Ja, det börjar här då, det fönstret där med de två små stjärnorna, och sen är det då själva det här stora rummet där med stora stjärnorna. Det stora problemet är ju själva sexbunken där till höger, alltså det, där det är mörkt nu, lyckligtvis. Men alltså när det är så här riktigt unga killar, eller riktigt, riktigt gamla, riktigt gamla. Alltså, nej. Ja, så tar vi lite sånt här för att fylla ut, alltså för att det... Vi ska kunna klippa till någonting. Jag har den här. Jag hade den här. Jag hade den här, en sån här köp... Kladdkaka. Vad vet du det? Har du fattat att vi har varit här? Nej, men alltså det tar bara en liten bit. Hon har inte koll på det exakt. Har du borstat händerna? Mm. Så nu kan jag ta den. Kan jag ta en liten bit till? Mm. Alltså vi är ju här i hemlighet. Vi kommer inte ihåg om att vi är här, eller hur? Att det är massa kaka på golvet. Det går inte. Det, den måste vi ta. Nej. Den får vi äta upp. Jag tror, nu måste jag också borsta tänderna. Vilken... Den. Medan Erik lommar omkring här hemma som en isbjörn på zoo är jag fri att komma och gå lite som jag vill. Jag ska intervjua en måltidsdesigner. Nej, det stämmer inte. Nej, jag ska träffa Karins pappa Bengt av Klintberg, folklivsforskaren. Har jag aldrig hört talas om. Nej, men han är jättekänd inom folklivsforskning. Bengt, det florerar en mängd typiska myter kring Karin. Vi har det här med att hon kan arbeta hur länge som helst utan mat och vatten. Och att hon inte är rädd för några människor och sådär. För mig är det inte en myt att Karin är väldigt orädd. Och det tror jag beror på att hon växte upp i en väldigt trygg miljö. Mm. Och kanske var det så här att tryggheten till sist blev kvävande. Mm. Så att hon har gjort saker som jag aldrig skulle våga. Hon var bara 16 år när hon och några andra tjejer skulle ut och tågluffa i Europa. Mm. Och sen råkade jag höra när de pratade i telefon med dem efteråt. Mm. Och då insåg jag liksom hur fullständigt livsfarliga deras äventyr hade varit. Mm. Men skulle du ändå säga att det ligger någon sanning i de här idéerna om att Karin lyser i mörkret och tål eld och... Eller är det typiska urbana myter? Ja, det verkar alltså som om Karin har blivit något av en mytisk gestalt och fått såna här nästan övernaturliga drag som människor som man kanske inte har träffat personligen utan bara hört talas om kan få. Mm. Efter att ha gått en vecka i Karin af Klintbergs hipsterkängor har jag fått en helt ny förståelse för henne. Det finns många saker här i livet som man måste lära sig tycka om. Risig frutti, tråkig frukt, kvinnliga chefer. Men inte dig Karin, dig blir man helt tokig med en gång. Fast först blir man rädd, sen blir man van och sen klarar man sig inte utan. Nu Karin, vad ska du? Vem är det som producerar nu? Karin af Klintberg veckan är över och för mig har den varit bra på riktigt. För är det något jag har lärt mig så är det att om man alltid säger ja till Karin
och ger henne precis allt konstigt hon frågar efter och vill ha. På sitt ibland lite buffliga sätt, då blir det väldigt bra för alla. Så, hatten av, Karin av Klintberg. You can't touch this.